I Hotspot så kan man göra rewards eller förtjänstfördelningar. Om det är så att man är några som delar på en hotspot eller man har placerat en hotspot hos någon vän och den ska få del utav förtjänsten. Och då måste man lägga till personer i Hotspot som är mottagare av förtjänsten. Och i denna video ska jag visa hur man gör det, så häng med! Ja, då är vi på mitt dashboard i detta workspace. Som vi ser, vi har fortfarande en hotspot och två locations och en install här. För att kunna göra till exempel förtjänstdelningar så måste man då kunna lägga in kontakter, personer som ska vara mottagare utav dessa rewards. Och då är det inte svårare än att man klickar på Contact. Add Contact. Och här döper man den och nu lägger jag kanske in ett namn här på som ska representera den som äger den här. Och vi kan väl kalla den för Donald Duck. Och så kan man skriva in ett e-mail om man önskar det där. Telefonnummer om man önskar så. Skattenummer, det är väl inget som vi använder. Här kan man lägga till en location, det ska vi göra lite senare. Och så en betalningsmetod, finns det lite olika, men de flesta använder ju HNT. Och här kan man bedöma den, eller benämna den, och då skriver vi rätt och slätt bara Helium Wallet. Och att det ska vara i HNT, och det är en wallet address. Nu har jag varit så att jag har hämtat upp ägarens adress, så vi klistrar in den korrekta adressen där. All den här informationen är ju offentlig, så det är liksom inga brott mot någon GDPR eller någonting att göra detta. Så sparar vi detta. Och så är det gjort och så sparar vi. Så. Så där då dök Donald Duck upp här. Och det hade ju stått e-mail och telefon här om jag hade lagt in det. Och att Donald får sin belöning i HNT här. Vi kan även lägga till mail för att vi ska kunna göra en delning utav provisionen. Men nu vet ni redan vad man gör, så jag pausar under tiden. Så där har jag lagt till mail här och jag la till lite info här bara för sakens skull, för att det ska synas vad det är för någonting. Och man kan scrolla ut till höger så är det lite mer information här. Och med de här tre punkterna så kan man då ändra lite om man vill i denna till exempel. Om man vill ändra ordningen på, vi kan klicka här för sakens skull. Det är likadant på alla de här. Så här kan man då välja om de ska synas eller inte synas och vilken ordning. Det är bara att det puttar dem upp och ner här. Och man kan telefonnummer kanske man inte vill att det ska synas, tar vi bort det. Vi behöver inte ens ha e-posten synlig där, då tar vi bort den då. Men det här vill vi ha och då kan vi putta upp payment method lite så den kommer där. Så, då var det ändrat så vet vi hur det fungerar. Så det var egentligen allt för denna video och i nästa video kommer jag visa hur man använder Commission Reports. Det är ett oerhört bra sätt att automatisera om man har många hotspottar och det ska delas ut på värdar och referrals och ägare och det ena med det andra. Så det var allt för denna videon. Tack för visat intresse och ha en riktigt bra dag. Hej då!